Hej och välkomna till kontoret. Det är en 2 kvadratmeters hytt på en 18 tons lastbil. Niklas Örn heter jag och jag är 29 år gammal, ung. Och bor i Aspudden, en förort utanför Stockholm. Som ni kanske förstår av min introduktion så är jag lastbilschaufför. Och ja, fördomarna finns. De är ofräscha, de är osmarta, de är otrevliga. Och det är just den sortens fördomar som jag älskar. Att folk tror att jag är osmart, att jag är ofräsch, att jag är otrevlig. För det första så är jag väldigt mån om mitt utseende. Jag pluggar dubbla examen. En mäklarkandidat och en ekonomikandidat. Och det här just med att folk har fördomar om en, det har jag lärt mig. Jag har gått på några miner innan, det är underskattat människor. Så att jag börjar tänka så att oavsett vad folk gör, hur de ser ut eller hur de beter sig, så kan de ha en masterplan bakom det hela. Och det är någonting jag har med mig. Jag har som sagt sökt till Paradise Hotel. Och det har jag gjort, och jag tycker att jag ska få vara med för att jag är en jävligt rolig kille. Jag är en strateg som gillar att få folk att göra det jag vill. Och ja, bli en del av min plan utan att de vet om det. Och ja, det tror jag att det är väl det jag går ut på, om jag förstått det hela rätt. Sen så är jag en jävlig festpris också. Och på festen så är jag han som försöker dra igång dansen. Jag är han som försöker få folk att må bra. Och jag försöker få folk att göra bort sig. För det är bland det bästa jag vet, att se folk, framförallt under alkoholens inverkan, att de gör bort sig, så att de får skämmas lite dagen efter. Och där har man ju också ett övertag på dem vid senare tillfällen, då man kan dra upp det då det känns som mest, eller som är som mest olägligt. Ni har bett mig svara på några frågor, jag har gjort några av dem redan. Men hur jag raggar, det beror liksom helt på vilken situation det är. Oftast räcker det ju med, om man har haft span på någon, med en blick att ja, ska vi dra och dansa eller ta en drink? Och det är underförstått. Men är det så att man inte direkt har hennes intresse, så får man ju försöka vinna det. Och det gör jag ju genom att försöka ge henne komplimanger. Men inte för mycket, för då känns det som att man bara vill gå hem och ligga med henne. Och så är ju inte fallet. Eller? Men försöka få henne att låta intressant och framstå som smart, och att man försöker, om hon är intresserad av ett visst ja, sorts ämne att prata om, att man försöker ställa frågor och verkar jävligt intresserad av det. Tja, hoppas på att ni hör av er till mig, för att jag vill jättegärna träffa er igen, och jag vill jättegärna vara med i Paris Hotel och göra bra TV. Ha det bra, hej.